Uppdraget för årets kock är ju att leda svensk gastronomi in i framtiden. Och vad kan då vara mer självklart än att facilitera ett antal samtal om framtiden? Vad betyder den märkliga tid vi lever i för besöksnäringen, för matupplevelsen och för restauranger? Så varmt välkommen till årets kock Talks. Och jag som leder detta samtal heter Per Schlingmann. Jag har en bakgrund i svensk politik, men jag har också via det författarskap jag ägnar mig åt de senaste åren kommit allt närmare gastronomin. Och faktiskt, min senaste roman är skriven med en av vinnarna i årets kock. Men nu börjar vi. I detta program så kommer vi vidga perspektiven rejält. De flesta tycks nu överens om att den värsta covidkrisen ligger bakom oss. Och siktet är ju nu inställt egentligen på återstarten. Vi kan vara glada för att vårt BNP-tapp är mycket lägre än många andra länder. Men vi vet två saker. Vi vet att arbetslösheten är hög. Vi vet att många är permitterade. Och vi vet att besöksnäringen är en bransch som har väldigt mycket sysselsättning. Så vad vi ska prata om idag det är egentligen, kan besöksnäringen bli basen i omstarten av Sverige? Och jag hälsar näringsminister Ibrahim Baylan välkommen. Chefekonom på Nordea, Annika Winst, välkommen. Tack. Och Lars Hjälmered som är ordförande i riksdagens näringsutskott. Tack. Varmt välkommen. Och innan vi börjar så tänkte jag att vi ska göra ett litet nedslag i en del av besöksnäringen, kanske den del som är hårdast drabbat. Ett inslag vi har lånat från Aftonbladet. VD Christer Fogelmark, nu står vi här på Gröna Lund och när man tittar sig omkring lite så ser man ju hur naturen är på väg att ta över nöjesfältet. Berätta. Ja, alltså, vi vill ju ha en härlig grönska blandat med våra andra miljöer, men inte på det här sättet. Normalt sett så städar vi ju varje natt och håller efter alla plattor och alla ytor och ser till att det finns en blomsterprakt där det ska vara det. Men så är det inte nu, för vi har på grund av corona då, så är vår verksamhet helt nedstängd och vi har tvingats till att både säga upp och permittera all personal. Det här låter ju onekligen dystert. Hur mycket blöder Gröna Lund? Hur stor blir förlusten? Ja. Gröna Lund har en årsomsättning på någonstans mellan 650 och 700 miljoner. Och det är ju intäkter som vi i princip helt förlorar. Och därmed ett överskott på någonstans i storleksordningen 100 miljoner. Det kan låta som mycket pengar. Men det är pengar som vi drar in på sommaren. Och som vi sen använder för att underhålla den här miljön och utveckla nya upplevelser på övriga delarna av året. Och det är otroligt viktiga pengar för oss som vi nu har förlorat. Hur ser det ut i resten av Europa? Är nöjesfälten stängda även där? Nej, det är de inte. Sverige är det enda land i hela Europa som har stängda nöjesparker. Vi har gemensamt tagit fram ett smittskyddssäkert sätt att öppna nöjesparker, precis som många andra delar i samhället har gjort. Och det tillämpas runt om i Europa utan att någon smitta har kunnat konstateras. Men i Sverige har vi inte fått den möjligheten. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är... Jag är så ledsen för våra gäster, för våra bolag, för våra medarbetare. Och jag tycker att vår verksamhet, precis som alla andra, borde ha fått bedömas utifrån de premisser som vi verkar under och att vi borde ha fått en chans. Annika Winst, du är ju chefekonom på Nordea. Sitter dagligen och försöker tolka, förstå svensk ekonomi. Om du tar tempen på den just nu, var skulle du säga att vi befinner oss? Nej, men det är ju som du var inne på, att jag tror att vi har det värsta bakom oss. Och det hade vi nog, om man ska ta tillväxten så skulle jag gissa att botten var någonstans i början av maj. Och sen är det faktiskt så att återhämtningen började redan i juni. Och sen brukar jag beskriva det som att det som hände var att man slog av strömbrytaren. Det vill säga allting tvärdog, och inte minst i de här branscherna vi ska prata om idag. Och sen det man har gjort i juni är att man börjar skruva på dimmen. Och det gör man ju liksom lite försiktigt så här. Så att det är ju en lång väg kvar, men återhämtningen har börjat och... Det finns absolut risker med bakslag och så vidare, men det finns också möjligheter att det faktiskt blir bättre än man befarar just nu. Anar jag i grunden en viss hoppfullhet? Ja, allt annat lika tror jag faktiskt att vi kommer ur det här ordentligt omskakade, men att det blev inte riktigt lika illa som befarat. Och nu förstår jag att några av dem som sitter och tittar blir nästan till upprörda, för de är oerhört drabbade. Men nu pratar jag om totalen och helheten. Och vilka branscher kommer gå i täten tror du för
uppgången för återhämtningen? Ja, det är faktiskt en ganska bred återhämtning. För Sverige är det ändå så att omvärlden, världshandeln är otroligt viktig för oss. Så att vi är helt beroende av att andra länder faktiskt fattar beslut om att öppna upp sina ekonomier. Så det är ju en viktig del. Men sen är det också så att hushållen har faktiskt tillförsikt. Och det har de dels för att räntan är väldigt låg. Men vi ser ju också att bostadspriserna har kommit upp. Hushållen känner sig trygga i att de faktiskt efter permitteringen som många då har fått, har ett jobb. Och då får du en förmögenhetsökning för de som är inne på bostadsmarknaden. Så att hushållen har alla möjligheter att vara en viktig motor i återhämtningen. Och vilken roll skulle du säga, att om vi talar just om besöksnäringen, vilken roll spelar besöksnäringen för svensk ekonomi? Ja, om jag ska lyfta det som jag tycker är absolut viktigast, då är det att man anställer många utrikesfödda och unga. För det är något jag är bekymrad över. Det som har hänt i den här krisen är ju att arbetslösheten har gått upp. Och tittar man på de som då har blivit mest utsatta, och det handlar ju väldigt mycket om den här näringen, då är det utrikesfödda och det är unga. Och de unga, det är bekymmersamt, men de har lättare att komma tillbaka. De kan gå till utbildning, man har inte samma skulder på sig för man är inte inne på bostadsmarknaden när man är mellan 20 och 30 på samma sätt som man är mellan 30 och 40 till exempel när man bildar familj. Men däremot de är utrikesfödda, det är liksom en väldigt bra sätt för dem att komma in på svensk arbetsmarknad. Och här vill jag verkligen skicka till politikerna, otroligt viktigt att man gör riktade åtgärder att hjälpa de grupperna. Och det är ju, om man tar på hela samhället också då, viktigt i många andra aspekter. Att vi kan inte ha människor som står utanför samhället. Det skapar många andra problem. Och är din bedömning att besöksnäringen i den här bemärkelsen som sysselsättningsmotor eller möjlighet för utrikesfödda och unga blir allt viktigare? För jag tänker ju med en pågående automatisering, digitalisering som också påskyndas av pandemin. Ja, just nu är det ju en sektor som har drabbats väldigt hårt, så de har ju åkt ut. Och om man tar till exempel hotell och restaurang och framförallt restaurangbranschen, så har man ju ofta anställningsvillkor som gör att det är lättare att vara flexibla. Man använder till exempel inte permitteringsstöden på samma sätt som man har gjort inom industrin. Så ur den aspekten så är det väl tveksamt. Men framåt är det ju en väldigt viktig ingångsmarknad. Och sen är det några som blir kvar, men det är väldigt många som börjar sin karriär där. Så, vi ska alldeles strax prata om vilka, du pratar om riktade åtgärder, men vilken typ av policyåtgärder som skulle kunna ge resultat. Men först så ska vi lyssna lite grann på en tidigare näringsminister. Vi har ju en befintlig näringsminister här, men Maud Olofsson som idag också är ordförande i Visita som ju samlar besöksnäringen. Varsågod. Det här är snabbfotade och duktiga företagare. De finns i hela Sverige. De anställer väldigt många unga, de anställer väldigt många med utländsk bakgrund. 40% av våra anställda har utländsk bakgrund. Och vi är en viktig näring för hur samhället är och ser ut. Så att det är svårt att tänka sig en omstart utan besöksnäring. Och vilken typ av åtgärder, då tänker jag då politiska åtgärder, ser du skulle kunna dämpa krisen och skapa bästa möjliga förutsättningar för att komma tillbaka? Ja, dels så tror jag att man måste förlänga en del krisåtgärder. Omställningsstödet till exempel. Om man tar nöjesparkerna som exempel, så de har inte haft öppet, men de har ju inte fått del av omställningsstödet eftersom det är under så kort tid. Så man behöver förlänga det. Man behöver förlänga sänkningen av arbetsgivaravgiften. Därför att får man inga intäkter så kan man inte ha alla kostnader kvar. Och då tvingas man ju under hösten inte bara permittera, utan då kommer man att behöva säga upp folk. Och sen är det hyresstödet. Det är också lika viktigt. Det är ju såna akuta stöd som man behöver förlänga. Men sen måste man ju klara av att se långsiktigt också, för vi vill inte leva i en värld där vi har en massa stöd från samhället, utan vi vill leva på våra egna intäkter. Och det är det här långsiktiga som man måste klara och se samtidigt som vi gör akutåtgärderna. Och vad är det för typ av långsiktiga åtgärder du skulle vilja se? Ja, den stora pucken som vi måste diskutera, det är hur ska skatten på anställningar vara? Idag betalar varje företagare 11,5% i extra löneavgift, som det heter, men det är skatt på att anställa. Varför då? Varför ska vi straffa företag? Det här drabbar ju tjänstesektorn som har många anställda. Varför ska vi straffa de företagen för att de anställer? Är din bild av att aktörerna inom restaurang, hotell och besöksnäring kommer behöva agera annorlunda efter krisen än innan krisen? Vi har redan sett det.
Dels så tror jag att det här hemestra i Sverige då, att man, vi är hemma, och naturintresset, det tror jag kommer att fortsätta att vara starkt, även om det inte kanske är lika starkt som det var den här sommaren. Om den här krisen har skapat så många arbetslösa, så många företagare som har förlorat sina företag, så kommer det att slå mot välfärden. Därför att det är ju intäkterna från företagandet och våra anställda som ger pengar till välfärden. Fundera över hur ni kan ta hjälp av våra företag för att återskapa de här jobben. Annika, vad skulle du säga? Vilken typ av ekonomisk-politiska åtgärder skulle du rekommendera just med tanke på att få fart på sysselsättningen inom besöksnäringen? Ja, för det första skulle jag vilja säga att jag vänder mig lite grann mot att folk använder ordet omstart och nystart. För jag tror att den har redan påbörjats och vi ska fortsätta den utvecklingen. Men jag tror också att man ska tänka att det är ju inte en helt ny värld vi kommer gå tillbaka. Ibland får man också känslan av att folk tänker att nu börjar vi på något helt nytt. Så är det inte. Väldigt många av de jobben som vi har haft och de verksamheter som vi har haft, de kommer vara kvar även i framtiden. Och om man tänker då på besöksnäringen så är det ju en grupp som har drabbats väldigt hårt. Vi är inte vana att hjälpa dem i samhället. Vi har bra historia av att hjälpa industribolagen. De vet vad de ska be om, vem de ska vända sig till och verktygen finns, och det går ganska snabbt. Nu hamnade man i en situation där det var företag som aldrig har bett om hjälp. Normalt brukar de ju gå omkull när de får problem, och nu är det en hel bransch och då måste man vidta åtgärder. Och här är det, som jag sa, riktade åtgärder för att hjälpa då, inte minst utrikesfödda men också de unga att komma tillbaks. Men det betyder att jag vänder mig lite mot de här massiva stimulanserna, att man bara ska ösa ut pengar, för det är fel väg att gå nu. Då är risken precis det som Mård var inne på, att man permanentar åtgärder som i verksamhet som redan fungerar. Utan här gäller det att tänka klokt, vilka behöver, och då tror jag inte minst att besöksnäringen har varit styrmodligt behandlade. Och här finns det ju flera olika delar. Vi har hotell och vi har restaurang, men vi har också kultur som har påverkats oerhört hårt. Och vi har hört ministrar som har sagt att de har varit förvånade över att man har så lite i sina kassor. Men om man vet hur de här företagen fungerar så förstår man att det är omöjligt att ha några stora kassor. Det kan man begära av bolag som mitt och större bolag, men inte av de här småbolagen. Så att det är den sortens fine-tuning som jag nu tycker att man ska titta på. Mm, bra, jag kommer tillbaka till dig lite senare. Ibrahim Baylan, du är näringsminister. Stämmer bra. Hur har din vår och sommar varit? Väldigt intensiv, som det ju ska vara i när Sverige, ja, egentligen hela världen, hamnar i en situation som vi nog inte haft på åtminstone 100 år. I alla fall inte i det moderna samhället. Det har varit intensivt, arbetsamt, men också, tycker jag, väldigt positivt i den meningen att vi har hjälpts åt i en väldigt, väldigt svår tid. Det känns bra. Och vad skulle du säga om vi tar besöksnäringen? Vad är din bild av besöksnäringen under den här perioden? Ja, alltså det är ju lite ironi. Vi har ju under det hela det första året som jag hade förmånen, och första året som jag hade förmånen att vara näringsminister, jobbade vi intensivt med besöksnäringen, med en besöksnäringsstrategi, en 10-årig sådan, ur en styrkeposition. För svensk besöksnäring har vuxit, fortsatte att växa, sysselsätter, precis som vi hörde tidigare, väldigt många människor. Väldigt många människor som har detta, precis som jag själv, som sitt första jobb. Och vi var precis på väg, jag tror att det var samma vecka som hela det här bröt ut ordentligt i vårt land, så skulle regeringen ta beslut om denna besöksnäringsstrategi som vi hade kommit överens med branschen om. Och det blev naturligtvis inte aktuellt med tanke på vilken djup kris vi gick in i. Men den kommer. Ja, det gör det. Sen behöver vi naturligtvis ta in det som har hänt med allt vad det innebär. Men vi fortsätter att jobba och arbetar om det tillsammans med branschen för att se vad är det vi ska göra. För det är precis som Annika Wins säger, det är klart att en del saker förändras. En del känner vi igen, så att det inte hela världen görs inte om. Men några saker tror jag ändå vi måste ta in. Ta digitaliseringen, automatiseringen vi pratar om. Många saker har ju varit på gång länge. Vi trodde nog kanske att vi skulle ha 3-5 år på oss. Nu ser vi ju inom delar av handeln att det går mycket snabbare. Inom delar av industrin att det går mycket snabbare. Och det gör ju att naturligtvis måste vi också ta in detta när vi tittar. Och då är det framförallt ur mitt perspektiv, hur skapar vi fler omställningsmöjligheter för de människor vars jobb nu försvinner i den här ganska snabba digitaliseringen. Och när du säger omställningsmöjligheter, betyder
Ja, alltså, låt mig ge ett konkret exempel. I veckan fick vi ett besked om att SCA lägger ner sin fabrik för tidningspapper eller tryckpapper i Ortviken. 800 personer berörs. Det är klart att då måste man tillsammans med företaget gå igenom och se vad är det dessa människor har för utbildning, vad är det för möjligheter med de nya jobb som växer fram, för samtidigt som de drar ner på detta därför att efterfrågan på tidningspapper har dykt ner med 40% på ett halvår efter att ha egentligen hackat ner under väldigt lång tid. Samtidigt så gör de ju investeringar i en ny anläggning. Ja, vad behöver de anställda för möjligheter då, i form av utbildning, kompetensutveckling för att kunna ta de nya jobben. Alternativt gå över till de branscher som ju kommer att efterfråga fler anställda. För att parallellt med det här så har vi fortfarande en del kompetens, alltså mismatch i kompetens. Så att det är den typen av insatser som jag tror att vi kommer behöva öka snabbt. Det är det ena. Det andra är ju naturligtvis att också se till att de här grupperna som vi pratar om och som nu faller ut, och jag känner samma oro då, jag känner djup oro. Inte minst med egen bakgrund vet ju hur oerhört viktigt. Berätta, vilket var det du sa ditt första jobb var i besöksnäringen? Ja, det var ju, jag jobbade, började ju som först som sommar, på sommar och helger på restaurang. Plocka brickor, diskade, avancerade till servera mat och avslutade med den fina titeln grillkock. Det är en rät linje därifrån till näringsminister. Ja, jag skulle vem vet säga var det slutar. Nej, men helger och kvällar och sen så går det där över till heltid. Ja, men det är klart att det är precis som Annika Wien säger, den här känslan av att ha ett jobb, känna sig behövd, ha en egen försörjning, den ska man inte underskatta. Och jag känner en stor oro precis den grupp av, men alltså de nyanlända, de som har kommit de senaste 5-10 åren. Därför att jag vet ju själv, jag hade nog inte suttit här som näringsminister om inte mina föräldrar redan första året vi var i Sverige fick jobb. Visserligen tunga, inte jättebra betalare, men ändå jobb på ett lager respektive på ett tvätteri. Det är klart att just det kanske oroar mig väldigt, väldigt mycket. Mer än något annat kanske när vi nu pratar om den utslagning som vi ser i delar av besöksnäringen till exempel. Annika nämnde ju riktade åtgärder. Mård pratar egentligen om en balans mellan fortsatta krisåtgärder och mer strukturåtgärder. Magdalena Andersson, finansministern, sa ju häromdagen att hon tittar på stimulanser och åtgärder på någonstans i storleksordningen 100 miljarder. Jag vet att det sitter just nu i budgetförhandlingar. Jag tror budgeten kommer 21 september. Men om du ändå vill rikta dig till branschen, till alla företagare, restauratörer, krögare, hotellägare. Vad skulle du kunna säga någonting om vad du tror om en eventuell inriktning? Ja, det kan jag göra. Det är ju så, det är fortsatt så. Vi har vi jobbar med två spår samtidigt. Det första spåret är naturligtvis att titta igenom de stöd vi har haft. Hur har de funkat? Vad behöver man förändra för att se till att... För en del av branschen kommer fortsatt behöva hjälp och stöd. Inte minst därför att vi vet att i våra storstäder, innerstäder, är det fortsatt väldigt svårt för besöksnäringen. Delar av annan besöksnäring, jag menar Tivolin till exempel, vet vi också har haft det och har det väldigt tufft. Så att det är klart att vi tittar på de här stödutarna. Hur kan vi förändra dem så att de blir mer träffsäkra? Det andra är naturligtvis att få fart på hjulen, att hitta sätt att få människor att känna sig trygga nog att ändå kunna gå på en restaurang eller gå på den här teatern nu när vi öppnar upp. Och hur ska då regelverket se ut? Där tittar vi igenom det. Därför att när den här krisen började, den kom ju med en hastighet som gjorde att just att snabbt få åtgärder på plats var kanske viktigare än hur exakt de var utformade. Det gör ju naturligtvis att en del av de här åtgärderna är med nödvändighet lite stumma. Det är klart att nu när vi har lite tid så sitter vi och funderar. Ta ordningslagen som exempel. Att använda ordningslagen var kanske nödvändigt i det läge där vi var. Men nu är ju mycket viktigare för mig som näringsminister att driva att vi tittar på smittskyddsläget. Och samtidigt ändå försöka hitta sätt att få fart på detta. Och få människor att känna trygghet i att göra det. För det är en sak vad vi säger. Det är en sak att säga så här, ja men det är fritt fram att resa. Men om människor inte känner sig trygga. Om människor ser att smittskyddsläget i delar av Europa är går åt fel håll. Med mera. Om det är så samma sak i vårt land. Ja, då kommer de inte göra det. Därför att det rationella är i så fall att med tanke på att man ändå tagit till sig att det här är en farlig sjukdom. Att man då
sitter hemma. Va? Så att, det är det här att både fine-tuna insatserna, se hur kan vi hjälpas åt, men också hitta sätt att få fart på hjulen för i längden. Så det blir alla det som Mård nämner och det som man pratar om. Ja, så i längden tror jag att alla förstår att vi kan ju inte, det går ju inte att hålla så pass breda och djupa delar av vår ekonomi, vårt samhälle med skattebetalarnas medel. Va? Får jag bara kort kommentera? Ja, jag tänker att ni pratar om strukturförändringar, men det skulle jag vilja slå för att det är alltid aktuellt. Kloka, långsiktiga strukturförändringar, vilket är huvudsak utbildning men också de här teknikskiftena, det ska man alltid göra, oavsett om det är kris eller inte. Men pandemin kan ju vara en möjlighet att få vissa på plats, vem vet? Får jag bara säga, jag håller helt och hållet med, och vi såg ju detta, vi har ju inrättat ett stort antal samarbeten med näringslivet för att just ta oss an de här på digitalisering, klimatomställningen, men också just kompetensförsörjningen och omställningen för människor. Men det som jag tror just nu händer, både inom delar av handeln som ju också är en sysselsättningsmotor, men också delar av industrin, det är att det går mycket snabbare. Ta det här exemplet som jag tog med Ortviken. De har ju haft en nedgång med ungefär 5% varje år av tidningspapper därför att digitaliseringen äter sig in i mediasfären. Nu mellan mars och nu så har det gått ner med 40%, och det är ju ingen som tror att det kommer komma tillbaka, så därmed så blir ju, går det mycket, mycket snabbare än det hade gjort om inte pandemin hade varit där. Men att strukturförändringen var på gång, det tror jag vi är helt överens om. Bra. Lars Hjälmered, du är inte bara ordförande i riksdagens näringsutskott, du är också Moderaternas talesperson i näringspolitiska frågor och kan man säga utgör oppositionen. Men jag tänkte egentligen börja med samma fråga till dig. Sådär. Vad är din bild av besöksnäringen idag? Det är att jag tror att det finns fantastiska möjligheter. Jag tror att vi var en till mans uppskattar verkligen detta att kunna äta gott, uppleva, resa, umgås. Jag tycker att ser man brett här nu så är det många som jobbar på distans, men att det finns ett tydligt uppdämt behov för mänskliga möten. Privat för kanske fester, men också i arbetssammanhang. Att man förstår att distansen måste finnas, men man vill träffa kollegorna för att bidra till kreativiteten. Och det är klart att branschen har ju gått på knäna. Jag har haft kontakt med åtskilliga hotellägare och restaurangägare och annat som har berättat om de fall som var nu under våren och vilka slag det har varit. Och där tror jag att vi behöver möta med fortsatta vissa stöd, till exempel omsättningsstödet som har en hög träffsäkerhet. Det tror jag skulle vara en klok åtgärd att fortsätta. Men sen för återhämtningen så måste vi naturligtvis fundera vad är mitt och andras ansvar i politiken för att långsiktigt stärka deras förutsättningar att starta. Och vad är ditt svar? Jag skulle säga att det är ett par saker. Eller vad är ert svar? Nej, men jag skulle säga att det är ett par saker. Ett handlar om att fortsätta jobba med konkret regelförenkling. Jag tycker det är bra att statsmakten har jobbat med det man kallar serverat för att underlätta tillståndsgivning och liknande. Men det är för få kommuner som är inkopplade. Det skulle kunna underlätta. Tittar vi på avgifterna man får ta ut för en vanlig restaurang, så skiljer det monumentalt mellan olika kommuner på ett ohemult sätt. Jag tycker att man dessutom kan jobba med detta med ordningslagen. Regeringen har tagit vissa initiativ, men det går inte att förklara varför kan en djurpark vara öppen men inte Gröna Lund till exempel. Samma sak gäller mässverksamhet, samma ordningslag. Det vill säga, går man inte in och tittar på detta så kan kanske Älvsjömässan eller Svenska mässan i Göteborg inte hålla öppet. Och det är också en effekt, för att det driver ju hotellbeläggning, det driver restauranggäster och sånt där. Så här måste man, tycker jag, smittskyddsmässigt titta, gör det på ett säkert sätt, men se hur man klokt kan ta detta vidare. Och sen har vi, tycker jag, Per, också handeln. För att även om vi pratar besöksnäring så skulle jag säga att det, för mig, den breda besöksnäringen, det är ju också kulturen som Annika nämner, men också handeln som är som en liksom treenighet i detta. Det är ju det som ofta lockar. Och där är det en pågående digitalisering som slår ut rätt mycket av handeln, men där ligger ju lockelsen ofta. Vad är det som får oss att åka till centrala Göteborg eller centrala Stockholm? Det kanske är besöket på varuhuset, men likadant som museet, restaurangbesöket. Och det är klart att den omställningen som pågår ska inte vi stoppa, utan tvärtom titta och dra möjligheter av detta. Men det är klart att det kommer tillbaka till regeringen. Tittar ju på nationell beskattning av kläder och skor, vilket vore ett dråpslag för handeln till exempel, och naturligtvis skulle påverka menligheten, viktiga besöksnäringen. Så att konkret finns massa åtgärder vi kan göra de kommande månaderna. Jag tänker så här, det finns ju ett ord eller ett begrepp i politiken som heter reformutrymme. Det är liksom, regeringen definierar ett utrymme som finns för reformer som kan vara antingen i form av utgiftsökningar, satsningar, stimulanser eller skattesänkningar. Och då har ju Magdalena Andersson, finansministern, sagt att hon ser ett utrymme framför sig i storleksordningen 100 miljarder, som givetvis kopplat till pandemin.
utifrån ditt perspektiv, de här 100 miljarderna, förutsatt att ni också upplever att det finns samma utrymme. Mm. Hur tycker du att de ska användas? Jag tycker att det är ett par delar naturligtvis. Ett antal måste gå till fortsatta krisåtgärder. Jag nämnde omställningsstödet till exempel. Det kommer naturligtvis kosta pengar. Jag tror att en del måste gå till kommuner och landsting för att det finns behov inom sjukvård och annat. Jag tror att en del handlar om fortsatta riktade stöd till människor och deras omställning. Det kan vara till exempel den A-kasseförändring som har varit. Det kan vara utökade utbildningsplatser för omställning till exempel. Vi har vissa andra åtgärder vi inte ska glömma bort som kommer kosta pengar, bekämpa kriminella gäng till exempel och liknande, finansiera försvar och sånt där. Men bortsett från det så tror jag att det viktigaste det är riktade satsningar på jobb och näringsliv. Och då kan man dividera exakt vilka skatteförändringar, regelförändringar man ska göra. Men jag tycker att en huvudfåra måste naturligtvis gå dit. Och när kommer ni presentera? I storleksordningen 2 veckor efter att Ibrahim Baylan och de är inne så kommer vi naturligtvis titta på deras förslag, ta intryck av detta, se vilka bedömningar de gör av de här 100 miljarderna och se vilken liksom skillnad vill vi ha i det. Ja. Ja, men jag tänker så här, det är ju många aktörer i besöksnäringen som tittar på det här, att också för dem att ha en idé, när kan eventuella svar komma utifrån deras förutsättningar och sådär. Är det någonting du avslutningsvis skulle vilja säga till alla aktörer i besöksnäringen? Om du fick bestämma, eller om ni fick bestämma, vad skulle de kunna vänta sig då? Alltså, utöver de här generella liksom, krisåtgärderna, skatteförändringarna, skulle jag säga att det vi behöver göra är att ge ett antal tydliga besked till branschen som jag tror kan gjuta mod i det hela. Jag skulle till exempel säga så här, att man ska ge besked och säga att det ska inte bli någon kläd- och skoskatt, för det är dåligt för både handeln och besöksnäringen. Jag tycker man ska säga att vi ska införa gårdsförsäljningen för att det kan utveckla dryckeskulturen i Sverige och besöksnäringen på sikt. Inte jättemycket jobb, men vi jämte den viktiga matutvecklingen som har skett till exempel. Och sen ska vi säga, nu ska vi ta ett krafttag vad gäller kraftig regelförenkling som underlättar för dessa entreprenörer. Det tror jag kan gjuta mod jämte andra åtgärder. Precis. Får jag också fråga så här, i vilken grad upplever du att det finns en samstämmighet, en ny överens med regeringen om vilken typ av åtgärder som behövs? Det finns nog både likheter och skillnader. Jag skulle säga så här, en sak där jag tror delar Ibrahim Baylan och mig, det är ju om vi tittar på besöksnäringens viktiga del som en jobbmotor för utländska personer som har kommit hit till exempel. Där är vi helt eniga, vi kan titta på det och ett antal andra branscher. Mm. Det är helt avgörande om vi ska kunna klara den stora och svåra integrationsutmaningen. Alltså det är lätt att säga, men det är verkligen på riktigt. Jag vill bara understryka det att här har vi med ibland samma och ibland olika, men alltså där är ju besöksnäringen helt avgörande för att klara det som vi ser på tv varje dag, liksom ett samhälle som håller ihop. Det är stora ord, men det är verkligen så. Ibrahim, är det någonting du... Nej, alltså jag tror att inriktningen för den här budgeten kommer vi att presentera när den är klar, men det är jobb. Ja. Alltså, för det är ju, nu har vi ju, tack och lov, på lägre nivå vad vi fruktade, men fortfarande på väldigt höga nivå, dessutom med de grupper som just Annika pratade om, utrikesfödda ungdomar, så måste väldigt mycket av det vi fokuserar på, det är just se till att antingen gå tillbaka till jobb, stimulera fram det, eller utbildning för att kunna ta de jobb som växer fram, så att mycket av fokus kommer att ligga på jobben. Och då är det både naturligtvis att fortsätta stötta så att inte fler blir arbetslösa i onödan med de åtgärder vi har gjort, så finns det ju bedömningar, både korttidsstödet, de permitteringar vi pratar om, omsättningsstödet och arbetsavgifter och annat, har vi ju försökt se till att människor inte i onödan ska behöva gå från jobb, men en hel del har ändå behövt göra det. Se till att de kommer tillbaks. Och sen är det precis, jag menar, kan jag glädja Lars med att vi redan tittar på hur kan vi förändra den här trubbiga ordningslagen så att man på ett säkert sätt ändå kan få igång verksamheterna. För att i längden så tror jag ju alla begriper att stöd, ja, det kan vi ha under den här akuta krisen, fasen, men vi måste hitta sätt att få fart på verksamheten. Så Annika, nu har du hört näringsministern och ordförande i näringsutskottet. Vad är din kommentar? Jag skulle vilja säga att besöksnäringen är förstås väldigt blandad vad det är för företag, både stora och små där. Men jag upplever att en hel del av de åtgärderna som man har tagit fram har varit för krångliga för många i den här näringen. Och då använder man inte dem. Och jag hörde finansministern säga att det fanns en viss förvåning över att man inte utnyttjat stöden och att det kanske inte behövs. Då jag tror att det är fel slutsats. Jag tror att många har haft svårt att använda dem. Och där skulle jag önska att ni la tid på att hitta
enkla, klara, tydliga regler. Du var lite grann inne på det, men jag skulle liksom vässa det ännu mer. Att det är helt enkelt för mycket tid och arbete för de här företagen att lägga ner på att hantera dem. Sen 100 miljarder är oerhört mycket pengar. Hade jag fått bestämma så hade jag inte lagt så mycket pengar. Men om man nu gör det, och nu är det beslutat så de kommer ju att användas, då är det väldigt viktigt att man använder dem klokt. Och då är det precis som du var inne på och som jag själv sa också, det handlar ju om utbildning, att skapa jobb. Men det handlar också då i så fall att tänka långsiktigt. Vi kan inte lägga 100 miljarder här och nu för att ta oss ur krisen. Och då är ju en del av den här näringen står ju faktiskt inför strukturella långsiktiga förändringar. Så jag tror att affärsresandet, ätandet kommer se annorlunda ut, konferenser. Privat tror jag att vi kanske hyfsat snabbt försöker gå tillbaka i den mån vi kan. Men näringslivet kommer agera annorlunda och då behöver man ju tänka, det är ju någon form av strukturförändring på medellång sikt som man liksom behöver hantera. Och det är ju viktiga frågor att reflektera över. Så att lätta, enkla, snabba effekter i det akuta skedet. Och där behöver ni se över, inte minst den här branschen nu med kultur och restaurang. Och storstäderna har ju drabbats hårdare. Och de anställer väldigt många fler. Så där kanske man också behöver titta regionalt. Vad är det för? Och sen på lång sikt då, utbildning för att hjälpa människor till rätt plats med tanke på de som försvinner, men också vi kommer bete oss annorlunda i vissa avseenden. Bra. Annika, du sa här inledningsvis så sa du så här att du var lite allergisk mot att man pratar om omstart och återstart eftersom vi de facto är i en omstart eller återstart. Mm. Så jag tänkte avsluta det här lite mer kanske på en mer spekulativ not. Vi skriver nu september 2020. Om vi blickar ett år fram i tiden. Lars, vad tror du att vi står någonstans då? Alltså min stora förhoppning, och det säger jag verkligen, det handlar om detta med vaccin, någon form av vaccin att det kommer, för att vi kan ha skyddsåtgärder, men låt oss vara ärliga och säga att ska vi återgå till någon typ av normalitet, då ska vi spekulera vad det är, så måste ett vaccin vara på plats som gör att vi kan umgås över generationer, resa på ett sätt vi inte kan göra i dagsläget. Och jag hoppas verkligen, för det säger ju egentligen alla experter, att där är vi då någon gång efter årsskiftet och då kan så här det vanliga livet återgå. Ibrahim, vad säger du? Jag hoppas verkligen att Lars har rätt. Jag tror att vi alla längtar efter någon form av normalitet att kunna leva livet. Va? Men jag tror inte vi kan räkna med det. Jag tror inte vi kan heller planera vårt sätt att jobba utifrån det. När jag i februari samlade ihop stora delar av svensk industri, myndigheter med mera, ställde frågan om vaccin. När tror ni vi kan ha ett vaccin mot detta? Då så var det ju ett antal läkemedelsbolag, experter som sa, ja, mellan 5 och 10 år tar det. Nu har det ju ändå kraftsamlats på ett sätt som vi aldrig gjort tidigare. Och man gör framsteg, men jag tror inte vi kan räkna med att den typen, alltså att vaccinet i sig leder till detta. Så att vi får ju helt enkelt, tror jag, lära oss att leva med detta. Och på det sättet har ju Annika helt rätt att vi kan inte säga hela tiden bara omstarta det. Utan det här tickar ju uppåt, kommer komma nya utmaningar ibland i vårt land, ibland därför att vi är så otroligt utrikeshandelsberoende, kommer ju komma från andra länder. Då får vi jobba med det tills den dagen vi har ett vaccin som vi kan distribuera och förhoppningsvis komma tillbaka till det nya normala, vad det nu är. Bra, Annika. Svensk ekonomi om ett år, var står vi? Alltså smittspridningen är ju oerhört viktig för ekonomin också. Så att det är klart att får man bakslag där så har det större bakslag internationellt och så vidare, så får det ju konsekvenser. Men min bedömning är att om ett år, alltså nästa sommar, då är vi tillbaka där vi var innan krisen. Och det betyder ju att man ändå har gjort ett tapp, för hade vi inte haft krisen så hade vi haft en tillväxt under den här perioden, men vi är ändå tillbaks. Och jag skulle också vilja säga att min bedömning idag är att arbetslösheten toppar nu, det vill säga arbetsmarknaden går åt rätt håll framöver. Det kommer vara lite gungigt fram och tillbaks, men det är ändå, vi är på rätt väg, och då gäller det att använda resurserna på rätt sätt för att fortsätta stötta den utvecklingen. Vi slutar i en hoppfull ton här inne. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Tack så mycket, Lars Hjälmered, ordförande i riksdagens näringsutskott, och Annika Winst, chefekonom på Nordea. Tack. Och tack till alla er som har tittat. På måndag är vi tillbaka klockan 1. Då ska vi prata om restaurangen efter pandemin. Då möter ni kockar som Frida Ronge, Marcus Samuelsson med rapport från New York, och Johan Jureskog. Vi ses då.